Tyckte vi skulle åka lite traktor. Ha lite roligt. Ja. För det har ju inte varit något under coronatider som har varit nu i år, så har vi ju inte fått åka någon av oss egentligen. Och då så snackade jag lite med Emil först och då så sa vi att vi provar för att se om någon är intresserad att åka. Och det var det ju. Det är kul. 7. Nej, skulle varit 8 men jag fick återbud på en igår kväll. Där är vi hemma där jag bor. I Fallebo. En mil ungefär utanför Kristall. Du har ju hållit på med traktor race ett rätt bra tag. 4-5 år i alla fall har jag åkt. Vad var det som fick dig att börja med det? Kul. Nej, jag var ju mållilla och så åt det. Och jag tyckte det var jätteroligt. Så att det... Då var det en terrier. Mm. Vart det? Ska vi ta ett varv så får du berätta lite om den. En terrier? Ja, från tidigt 60-tal. Är det. Och sen har jag en annan motor i det. En Ford Scorpio-motor. 24 ventiler som sitter i. Sen är det påsatt en extra turbo på han för i år. Så att han är väl inte riktigt mappad och i ordning så. Men det tar sig i alla fall. Det gör det. Pratar vi för hästkrafter då? Ja, original är han ju på 200 från början. Sen gör vi turbon lite till på det så att det är ju en bit över 200. Eller? Ja, det är ju hela kittet här, alltihop. Det är ju nytt för år. Är det. Vad är det för turbo? Ja, det var en bra fråga. Det var en som min son hade som låg, så att vi tog den och provade med. Jag tror han är lite för stor tyvärr, men han är lite seg på låga varv. Han behöver ha. Han drar lite för sent. Mm. Lite Victor behöver man. Ja, det är inte alls fel. Jag har provat att ha dem bak, det gick inte. Nu la dem fram emellan istället. Det har varit stor skillnad. Mm. Kan vi säga om vi tittar på förarplatsen, vad kan du berätta där då? Ja, det ska ju vara en stor fyrpunktsbälte. Bågen ska vara kryssad i tak och i rygg. Mm. Och här har du lite spakar som inte man känner igen. Mm, det är lite konstiga grejer. Har vi här. Den handbroms så jag kan bromsa ett hjul i taget. Fram och tillbaka så bromsar jag antingen höger eller vänster. Mm. Fram är framåt och låser jag högerhjulet. Mm. Vad har vi för någonting på andra sidan där? Det var något bak bredvid sätet där. Ja, det är diffbromsen. Så jag inte behöver foten på den utan jag kan diffa med handen. Mm. Annars känner man igen en hel del från... Ja, men det är nog mycket utav att det är en original för övrigt, kanske. Det är det nog. Ja. Vi fortsätter bak och kollar lite. Och där är ju inga konstigheter. Också en liten kula. Ja, precis. Flyttar du grejer ibland med den? Nej, inte mycket. Det kan vara att du åker med en båt någon gång. Mm, mm, mm. Ja. Du kör trumbromsar? Ja, det gör jag. Faktiskt fortfarande. Och det funkar. De är ju rätt så bra faktiskt. Växellåda? Det är sånt i original eller hur? Det är en till en 320. Det är en femväxlad låda istället. För att backen på de gamla lådorna går ju så sakta. Man vänder ju på ettans drev bakåt och då går ju fruktansvärt sakta bakåt. Så att 320-lådan vänder ju på tredje drevet istället för treans växel. Då går man mycket fortare bakåt. Mm. Och det är då de gångerna ni är inne i en folla och ska Ja, precis.
Nu har hon ju inte så stor nytta till backen här, men då har hon ju folla så där, då är det ju, kan man behöva ha backen. Elektronik och sånt, är det något speciellt för det? På en sån här, hur får man till det? Det är gömt, det sitter här inne. Det är därför den är uppkapad. Så öppnar jag där så har jag all elektronik innanför det. Kan vi få öppna och titta? Precis. De gjorde ju till Scorpion ett par år en motor. Där sitter allt. Vad är det vi ser här då? Ja, det är ju elektronikboxen som styr motorn alltihop. Sånt här med, klarar du ut det själv också? Eller? Nej, det har jag min son till. Han kan sånt här. Ja. Det kan vara lite komplicerat. Ja, nej, det är inte min grej det. Mekaniskt kan jag alltihop, men inte elen. Den vill jag inte ens titta på. Och då har du tank på andra sidan? Ja, det är. Och här var ju gamla hydraultanken är ju här egentligen som har kopplat upp och har det här i. Och här har vi då motorn. Ja, ni har ju kört någon runda här nu. Ja. Vad säger du om det? Det är kul. Ja. Det är länge sedan nu. Det är ingen, ja, det är ingen som har klagat än. Stämningen, den höjdes direkt för man. Ja, den är god. Ja, ja, det är kul. Det är inte annonserat någonting, utan det är, de få som har kommit hit, de har ju någon anknytning till folket här. Så att det, och det är inte så många, vad jag har sett. Man kan väl vara 20 stycken som står och tittar lite. Ja. Ja. Kul, vi tackar dig, Jonas. Ja, tack själv.